Lektion 1. Nya partners. Vårt möte idag var en mycket stor succé. Jag är glad att vi äntligen nådde en överenskommelse. Dina idéer för projektet är mycket imponerande. Se fram emot vår diskussion och det potentiella partnerskapet. Vi kan uppnå fantastiska saker genom att arbeta tillsammans nu. Jag skickar det slutgiltiga kontraktet i morgon bitti. Vårt juridiska team kommer att granska dokumentet snabbt. Vi borde boka in ett samtal till nästa vecka. Onsdag eftermiddag är en bra tid för mig. Jag kommer att bjuda in resten av teamet. Vi måste hålla fokus på våra gemensamma mål. Kommunikation är nyckeln till ett starkt företag. Jag håller med om att vi ska vara väldigt ärliga. Detta partnerskap kommer att hjälpa vårt företag att växa snabbt. Jag är övertygad om vår framtida framgång tillsammans. Tack för ditt hårda arbete idag, John. Det var ett nöje att arbeta med dig. Låt oss fira denna nya början ikväll. Jag kommer att boka ett bord på restaurangen. Lektion 2. Nya platser. Jag njuter av känslan av att vara i transit. Samma här. Det är väldigt roligt att utforska nya platser. Har du varit i det här landet förut, Anna? Nej, det här är första gången jag är här. Jag har hört att människorna är väldigt vänliga. Jag vill lära mig mer om deras unika traditioner. Denna stads historia är mycket lång. Jag vill besöka det gamla biblioteket i morgon. Vi borde också prova den traditionella gatumaten. Jag hoppas att vädret håller sig varmt och soligt. Prognosen säger att det blir en klar dag. Har du en karta över området? Jag har en karta på min mobiltelefon. Vi borde hitta ett ställe att äta lunch på. Det finns ett känt café nära stationen. Låt oss åka dit så fort vi landar. Jag är redo för den här nya kulturupplevelsen. Att resa får världen att kännas mycket mindre, John. Jag håller med om att vi lär oss så mycket mer. Lektion 3. Fredlig protest. Många människor är samlade på torget idag. De är här för en mycket viktig protest. Jag håller med så länge det inte eskalerar till våld. Vilka är den här gruppens huvudmål? De vill ha ett bättre skydd för den lokala miljön. Det är en mycket ädel sak att stödja. Yttrandefrihet är en mycket grundläggande rättighet. Det är viktigt att lyssna på varje röst. De flesta här är väldigt lugna och tysta. Jag hoppas att ledarna hör deras budskap idag. Förändring börjar ofta med en enda hög röst. Vi borde läsa mer om deras specifika krav. Det finns en artikel om det i tidningen. Jag ska leta efter det på min telefon. Utbildning är det bästa sättet att lösa problem. Vi måste vara toleranta mot olika politiska åsikter. Fred är alltid bättre än en hetsig konflikt. Jag är glad att se att folk agerar. Låt oss hoppas på ett mycket positivt resultat. Lektion 4. Reskläder.
Vi åker till flygplatsen alldeles snart. Hur ska vi klä oss på flygplatsen? Låt oss ha bekväma kläder på oss för den långa flygresan. Jag kommer att ha på mig min mjukaste bomullsluvtröja. Det är ett mycket klokt val för komfortens skull. Ska jag ha på mig mina tunga läderstövlar idag? Nej, slip-on-skor är mycket enklare för säkerheten. Jag lägger mina stövlar i den stora resväskan. Kom ihåg att flygplanskabinen ofta är kall. Jag tar med mig en varm halsduk till halsen. Har du din tjocka vinterjacka redo? Jag kommer att bära den över min vänstra arm. Jag har på mig min blå favoritträningsoverall. Du ser väldigt avslappnad och redo att resa. Jag vill sova under den 10 timmar långa flygresan. Jag ska lyssna på musik och läsa en bok. Se till att dina hörlurar finns i väskan. Allt är klart för vår avresa just nu. Vi borde ringa taxin och få den att komma nu. Lektion 5. Niagara-regionen. Detta område är mycket känt för många förstagångsföreteelser. Förutom dess historia, vad gör den mer speciell? Staden som gränsar till Ontariosjön. Och det ligger också mycket nära Niagarafloden. Jordmånen här är perfekt för fruktodling. Jag ser många vackra vingårdar längs vägen. Vi borde stanna till och smaka på den lokala juice. Husens arkitektur är mycket gammal. Det känns som att vi är i ett annat århundrade. Jag vill ta en promenad vid sjön. Vattnet ser väldigt blått och väldigt lugnt ut. Är vattenfallet väldigt långt från den här staden? Det är bara 20 minuters bilresa söderut. Vi måste se fallen före solnedgången. Vattnets kraft är en storslagen syn. Naturen är verkligen magnifik i den här delen av Kanada. Jag är glad att vi valde den här turen för idag. Jag kommer att minnas den här utsikten länge. Jag ska ta ett vidvinkelfoto av sjön. Lektion 6. Stålredskap. Vi behöver köpa nya gafflar och skedar. Titta på de här glänsande silversätten här borta. Stålredskap är hållbara och mycket starka. Jag gillar hur de ser ut på en vit tallrik. Låt oss köpa lite till vår nya matsal. Är de säkra att diska i diskmaskinen? Ja, det här materialet är väldigt lätt att rengöra. Vi borde också köpa en stor soppslev. Jag lägger till en uppsättning knivar i varukorgen. Dessa handtag känns väldigt bekväma i min hand. Bra verktyg gör matlagningen till en mycket bättre upplevelse. Jag vill att vårt kök ska se väldigt modernt ut. Stålet matchar färgen på vårt nya kylskåp. Vi har allt vi behöver till bordet nu. Jag ska kolla priset vid disken. Hoppas de har rabatt till oss idag. Kvaliteten är värd den extra kostnaden. Anna. Jag håller med om att vi ska köpa det bästa. Jag ska bära den tunga lådan till bilen. Lektion 7. Lyxklocka. Jag vill köpa en ny klocka idag. Anna. Vi borde hitta något som passar din smak.
Jag hoppas det för jag är väldigt kräsen. Jag vill att klockan ska vara i klassisk stil. Jag föredrar ett enkelt svart läderarmband. Den här guldfärgade ser väldigt elegant och dyr ut. Jag tycker guld är lite för ljust för mig. Vad sägs om den här silverfärgade klockan med blå urtavla? Det är mycket närmare vad jag vill. Den är vattentålig och visar datum. Jag gillar tyngden den har på min handled. Det kommer att se bra ut med din formella kostym. Jag ska fråga expediten om slutpriset. Du bör också kontrollera garantin för reparationer. Det är en mycket viktig detalj att beakta. En bra klocka kan hålla hela livet. Jag är väldigt nöjd med just detta val. Det är ett mycket sofistikerat tillbehör för dig, John. Den här tar jag med mig hem. Lektion 8. Helgsemester. Jag har jobbat många timmar den senaste veckan. Hej, har du någonsin funderat på att resa? En weekendresa låter som en fantastisk idé. Ja, jag skulle verkligen behöva en paus från jobbet. Vad ska vi åka på en kort semester? Vi kunde besöka bergen eller stranden. Den friska luften i bergen är väldigt trevlig. Jag vill bo i en liten trästuga. Vi kan vandra och titta på de höga träden. Det kommer att hjälpa oss att glömma bort vårt hektiska kontor. Ska vi åka på fredag kväll efter jobbet? Det skulle ge oss 2 hela dagars vila. Jag ska kolla vädret för den kommande helgen. Jag hoppas att det är soligt och inte för kallt. Jag ska boka stugan på internet nu. Jag ska förbereda lite snacks inför den långa resan. Jag känner mig redan mycket mer avslappnad, Anna. Naturen är det bästa sättet att återvinna vår energi. Jag ser fram emot vår fjälltur. Lektion 9. Ny miljö. Du ser lite ledsen ut i eftermiddag, Anna. Jag saknar mitt gamla hus och mina gamla vänner. Jag vet, men det är viktigt att anamma nya saker. Det är svårt att känna sig hemma på en främmande plats. Du borde försöka utforska den lokala parken i Morgon. Människorna här verkar väldigt upptagna och väldigt snabba. Du kommer att träffa många vänliga grannar mycket snart. Jag hoppas att jag kan hitta ett bra café. Det finns ett mycket känt bageri på nästa gata. Jag älskar doften av färskt bröd på morgonen. Vi kan åka dit tillsammans på lördag morgon. Det var väldigt snällt av dig att erbjuda det, John. Varje ny plats har något speciellt att upptäcka. Jag börjar känna mig lite mer positiv. Du borde dekorera ditt nya rum med foton. Jag ska sätta upp mina favoritbilder på väggen. Det kommer att göra att utrymmet känns mycket mer personligt. Tack för ditt varma välkomnande till staden. Jag är glad att ha en ny vän här. Lektion 10. Betalningsschema. Jag har läst den första delen av dokumentet. Har du några funderingar kring projektets villkor? En annan punkt är rättvis nog gällande betalningsplaner.
Vi föredrar att få hälften av summan först. Det är även standardpraxis i vår bransch. När kommer den andra betalningen att levereras till oss? Den skickas efter att den slutliga rapporten är klar. Det verkar mycket rimligt för båda våra lag. Jag kommer att uppdatera kontraktet med dessa specifika datum. Skicka den nya versionen till min e-postadress idag. Jag kommer även att inkludera bankuppgifterna. Vi måste se till att alla ekonomiska register är mycket tydliga. Noggrannhet är det viktigaste för vårt företag. Jag är glad att vi diskuterade den här punkten så tidigt. Det förhindrar all förvirring under de kommande veckorna. Jag är redo att skriva under avtalet i morgon bitti. Jag tar med mig de utskrivna dokumenten till ditt kontor. Tack för att du är så organiserad och professionell, John. Jag värdesätter vårt arbetsförhållande mycket. Lektion 11. Mål och drömmar. Jag tänker ofta på vad jag kommer att vara om 10 år. Vi har alla stora mål och drömmar i livet. Jag förstår att det är avgörande för oss att vara fokuserade. Vad är din största dröm för din karriär, John? Jag vill starta mitt eget teknikföretag snart. Det skulle kräva mycket mod och hårt arbete. Jag studerar varje dag för att lära mig nya färdigheter. Jag vill resa världen runt och skriva böcker. Du är en mycket begåvad skribent och väldigt kreativ. Jag hoppas att folk tycker att mina berättelser är väldigt intressanta och djupa. Vi får aldrig ge upp om det vi vill ha. Framgång tar tid och mycket extra tålamod. Jag tror att vi kan uppnå vad som helst om vi bara försöker. Stöd från vänner gör resan mycket enklare. Jag kommer alltid att finnas här för att uppmuntra ditt skrivande. Och jag ska fira ditt nya företag med dig. Låt oss fortsätta arbeta hårt mot vår ljusa framtid. Himlen är gränsen för våra stora ambitioner. Jag är väldigt exalterad inför de kommande åren. Lektion 12. Omfamna mångfald. Talaren idag pratade om många olika kulturer. Det är sant. Det är viktigt att vara tolerant. Vi måste också omfamna mångfald i vår vardag. Att lära sig om andra människor gör oss mycket klokare. Jag tycker om att prova mat från många olika länder. Det är ett fantastiskt sätt att uppleva en ny kultur. Vi bör respektera varje människas traditioner. En mångfaldig värld är en mycket mer intressant plats. Jag vill lära mig ett andra språk nästa år. Det kommer att hjälpa dig att kommunicera med fler människor. Att förstå varandra förhindrar många onödiga konflikter. Utbildning är nyckeln till en mycket fredlig värld. Jag är glad att vårt universitet har många internationella studenter. Jag har träffat många nya vänner från hela världen. Vi borde anordna en kulturfestival på campus. Jag kan hjälpa till med musiken och dekorationerna. Det skulle bli en fantastisk händelse för alla här. Låt oss prata med studentkåren om det. Jag ska skriva ett förslag till festivalen ikväll. Lektion 13. Lösa pussel.
Det här logiska pusslet är mycket svårare än det förra. Jag gillar utmaningen att hitta rätt svar. Det motiverar mig att lösa fler av dem. Jag känner likadant. Det är ett bra sätt att tänka. Jag tror att jag hittade ett mönster i dessa siffror. Får se om den logiken fungerar för mig också. Om vi lägger ihop dessa två får vi resultatet. Du är en väldigt klok person som ser det, John. Vi är ett mycket bra team för den här uppgiften. Att lösa problem tillsammans är mycket snabbare och roligare. Jag njuter av känslan av att lyckas efter ett långt försök. Min hjärna känns väldigt skarp och väldigt aktiv nu. Vi borde leta efter fler gåtor i boken. Jag vill prova ett ordpussel nästa gång. Det kommer också att hjälpa oss att förbättra vårt engelska ordförråd. Lärande borde alltid vara en intressant lek för oss. Jag tar med mig en ny spelbok imorgon. Jag ser fram emot nästa mentala träningspass. Jag är redo för nästa svåra utmaning. Lektion 14. Nytt träningspass. Jag letar efter ett nytt sätt att hålla mig i form. Hej, har du hört talas om den här nya träningsrutinen? Alla lovordar högintensiva klasser. Den ska bränna många kalorier väldigt snabbt. Jag är lite orolig att det kan bli för svårt. Vi kan börja långsamt och bygga upp vår styrka dagligen. Instruktören är känd för att vara väldigt energisk. Jag gillar musik som får mig att vilja röra mig snabbt. Vi bör ta med oss rikligt med vatten till lektionen. Och vi borde också ha på oss våra bästa löparskor. Jag vill förbättra min hälsa innan vintern börjar. Träning är bra för både kropp och själ. Vill du vara med mig på första sessionen på måndag? Jag kommer att vara där 6:00 på kvällen. Det är den perfekta tiden för ett bra träningspass. Jag hoppas att vi känner oss väldigt starka och väldigt friska. Jag kommer att registrera våra namn i receptionen. Jag är exalterad över att prova något nytt med dig. Låt oss göra oss redo för en mycket tuff klass. Lektion 15. Arbetsvecka. Jag läste en artikel om att ändra kontorsschemat. Vad är din åsikt om 4 dagars arbetsveckor? Jag tror att det skulle ge oss mer tid att vila. Produktiviteten kan faktiskt öka med mer fritid. Jag skulle tillbringa min extra lediga dag i naturen. Jag skulle använda tiden till att lära mig en ny hobby. Många företag testar den här idén just nu. Tror du att vår chef någonsin skulle gå med på det? Vi borde visa honom de positiva uppgifterna från andra. Det är viktigt att balansera vårt arbete och våra liv. En lång helg varje vecka låter som en dröm. Vi skulle vara mycket lyckligare och mindre stressade. Vi skulle kunna slutföra våra uppgifter på färre timmar om vi fokuserade. Kvalitet är viktigare än den totala tiden som spenderas. Jag håller med om att vi borde arbeta smartare, inte längre. Låt oss hoppas att världen rör sig mot denna förändring. Jag kommer att förbereda en liten rapport om fördelarna. Det är en mycket proaktiv och smart idé, John.
Jag är nyfiken på att se vad som händer nästa år. Lektion 16. Semesterstil. Jag ser fram emot vårt sommarlov i år. Föredrar du att koppla av eller vara aktiv när du är på semester? Jag föredrar oftast att spendera min tid med att vara väldigt aktiv. Jag gillar att sitta vid poolen och läsa böcker. Jag tycker om att vandra i bergen och utforska nya städer. Det låter väldigt tröttsamt för en veckas vila. Det hjälper mig att glömma stressen på mitt jobb. Jag tycker att total tystnad är bättre för mitt sinne. Vi borde hitta en plats som erbjuder båda alternativen. En resort nära ett berg och en strand är perfekt. På så sätt kan jag vandra och du kan stå stilla. Vill du äta middag med mig på den lugna restaurangen? Jag kommer definitivt vara redo för en måltid efter vandringen. Vi måste kolla resedatumen med vår chef i morgon. Hoppas att flygbiljetterna inte är för dyra nu. Vi bör boka hotellet före slutet av maj. Jag ska leta efter de bästa erbjudandena på internet. Du är väldigt bra på att hitta billiga resepriser, John. Jag börjar min forskning så fort jag kommer hem. Lektion 17. Krukväxter. Ditt vardagsrum ser väldigt grönt och väldigt fräscht ut, Anna. Jag lär mig hur jag ska ta hand om mina nya växter. Vilken är den viktigaste regeln för inomhusodling? De flesta krukväxter föredrar starkt men direkt ljus. Jag satte min lilla kaktus alldeles bredvid fönstret. Att placera dem nära dina fönster är idealiskt för deras tillväxt. Behöver de mycket vatten varje dag? Nej, du bör bara vattna dem när jorden är torr. Jag glömmer ofta att kontrollera jorden på mina växter. Du kan ställa in en påminnelse på din mobiltelefon, John. Det är ett väldigt smart sätt att sköta min trädgård. Vissa växter gillar också lite extra fuktighet. Jag ska köpa en liten sprayflaska i butiken. Dina växter kommer att vara väldigt friska och väldigt glada då. Jag vill köpa en stor ormbunke till mitt sovrum härnäst. Ormbunkar är vackra men de behöver mycket skugga. Jag hittar en perfekt plats för den på min hylla. Trädgårdsarbete är en mycket avkopplande hobby för en upptagen person. Jag börjar tycka om att ta hand om levande varelser. Lektion 18. Säkerhet först. Vi måste se till att våra hem är säkra för alla. Jag håller med om att förberedelse är nyckeln till säkerhet. För din del bör du ha nödnummer nära telefonen. Eller så måste du veta exakt vilka nödnumren är. Jag har redan sparat numret till brandstationen. Du bör också ange numret till den lokala polisen. Mina barn vet hur man ropar på hjälp i en krona i sekunden. Det är en mycket viktig läxa för unga människor att lära sig. Har du ett första hjälpen-kit i ditt kök? Ja, den finns i skåpet under diskbänken. Vi bör kontrollera utgångsdatumen på medicinen inuti. Det ska jag göra så fort jag kommer hem idag. Det är också klokt att ha en fungerande rökdetektor.
Jag testar batterierna i min detektor varje månad. Du är en mycket ansvarsfull och noggrann person, Anna. Säkerhet är något vi aldrig bör ignorera hemma. Jag ska köpa en ny brandsläckare till mitt garage. Det är ett utmärkt tillägg till din säkerhetsplan för hemmet. Jag känner mig mycket tryggare efter vårt samtal idag. Lektion 19. Att bygga framtider. Denna nations historia involverar många olika människor. Varje grupp har bidragit till vårt samhälles utveckling. Det bor många svarta och latinamerikaner i den här staden. Människor från alla etniska grupper är en del av den här berättelsen. Vi måste också komma ihåg de amerikanska ursprungsbefolkningens historia här. Alla dessa grupper kämpar för att bygga upp sina egna liv. Folkräkningen visar att 13% av befolkningen är svart. Och cirka 19% av människorna identifierar sig som latinamerikaner. Det är mycket betydande siffror för vår lokala ekonomi. Mångfald gör vår kultur mycket starkare och mer levande. Jag vill lära mig mer om de utmaningar de står inför. Vi borde läsa den nya rapporten om social jämlikhet tillsammans. Det är viktigt att stödja varje medlem i samhället. Möjligheter borde finnas tillgängliga för alla här. Jag tror att utbildning är det bästa verktyget för framsteg. Det hjälper människor att bygga en bättre framtid för sina familjer. Vi ser att fler småföretag öppnar i det här området. Det är ett mycket positivt tecken för hela staden. Jag kommer att delta i föreningsmötet på torsdag kväll. Lektion 20. Att göra tjänster. Jag minns när vi först började arbeta på det här företaget. Vi har hjälpt varandra på många olika sätt sedan dess. Ibland gjorde jag en tjänst för att hjälpa John eller Jane. Och ibland gjorde de en tjänst att hjälpa mig också. Lagarbete är anledningen till att våra projekt blir framgångsrika. Jag uppskattar att du hjälpte mig med den långa rapporten. Det var ett nöje att få hjälpa en kollega i nöd. Du är alltid väldigt generös med din begränsade tid, John. Att hjälpa andra gör arbetsmiljön mycket bättre. Jag försöker återgälda varje tjänst så fort jag kan. Det är därför alla tycker om att arbeta i ditt team, Anna. Vi bör fortsätta att stötta varandra i framtiden. Jag har en liten uppgift som behöver ett andra par ögon. Jag tittar gärna på det åt dig just nu. Det tar bara 10 minuter av din hektiska eftermiddag. Jag har ändå avslutat mitt eget arbete tidigt idag, John. Du är en mycket pålitlig och vänlig affärspartner. Vi är ett väldigt starkt team när vi jobbar tillsammans. Jag skickar dokumentet till din dator nu. Lektion 21. Boklistor. Det finns så många böcker jag vill köpa idag. Hur kommer du ihåg vilka du vill läsa? Hur håller du koll på böcker du vill ha? Jag använder en speciell app på min mobiltelefon för listor. Jag brukar bara ta ett foto av bokomslaget. En lista är bättre eftersom man kan organisera efter genre.
Det är ett mycket smart sätt att hantera ett stort bibliotek. Jag skriver också en kort kommentar om varför jag gillar det. Jag har över 50 böcker i min fysiska bokhylla hemma. Du borde försöka läsa en bok varje månad. Jag börjar med den här deckarromanen vid fönstret. Jag har hört att slutet är väldigt överraskande och snabbt. Berätta inte historiens hemlighet än, Anna. Jag lovar att hålla hemligheten tills du har läst klart. Jag lägger till ditt namn i min lista över bokvänner. Vi kan dela våra favorittitlar varje gång vi träffas. Jag ska köpa den här boken och gå hem nu. Jag hoppas att du njuter av varje sida i den berättelsen. Jag börjar läsa den så fort jag kommer fram. Lektion 22. Middagsplanering. Vi bör välja ett mycket hälsosamt tillbehör. En grekisk sallad skulle komplettera huvudrätten till köttet. Rostade grönsaker skulle också vara ett mycket bra val. Jag kommer att använda morötter och broccoli till steken. Borde vi servera lite färskt bröd till maten? Ja, varmt bröd är alltid populärt bland gästerna. Jag ska tillaga salladen med olivolja. Glöm inte att tillsätta lite fetaost. Jag kommer att köpa ingredienserna på marknaden. Vi behöver veta om någon har allergier. Jag skickar ett meddelande och frågar dem. Det är en mycket ansvarsfull sak att göra. Vad ska vi servera till efterrätt senare? Jag tycker att färsk frukt är det bästa alternativet. Jag ska köpa lite jordgubbar och grädde. Våra vänner kommer att bli väldigt glada över detta. Jag vill att kvällen ska bli väldigt speciell. Jag hjälper dig med köksarbetet. Vi kommer att vara klara 7:00 ikväll. Lektion 23. Hemreparationer. Jag har ägnat hela helgen åt att fixa saker hemma. Du har slutfört många svåra reparationer som du har gjort bra. Jag har också lagat igen små hål i väggarna. Lacken ser väldigt slät och jämn ut nu, John. Jag använde ett litet verktyg för att applicera det vita gipset. Har du även lagat det läckande röret i badrummet? Ja, jag bytte ut den gamla gummitätningen mot en ny. Du håller på att bli en väldigt duktig hantverkare på din fritid. Det sparar mycket pengar att göra jobbet själv. Jag behöver hjälp med en trasig dörr i min egen lägenhet. Jag kan ta med min verktygslåda till dig på söndag morgon. Det skulle vara väldigt hjälpsamt eftersom jag inte är särskilt händig. Vi behöver bara dra åt några skruvar på gångjärnet. Jag ska köpa lite lunch till oss som tack. Jag tycker om att arbeta med mina händer och lösa dessa problem. Ett välskött hem är en mycket bekväm plats att bo på. Jag ska kolla om jag har alla rätt verktyg nu. Då ses vi på söndag 10:00. Jag kommer att vara där i tid för att hjälpa dig, Anna. Lektion 24. Belönande arbete. Jag har inte lika många elever som jag hade förut. Hur som helst tycker jag fortfarande att det är väldigt givande att undervisa här. Jag gillar att se människor som börjar utan att veta. Och sedan blir de väldigt skickliga på några månader.
Deras framsteg är den bästa delen av min arbetsdag. Du hjälper dem att hitta en ny karriär och en framtid. De flesta av mina elever är väldigt engagerade och hårt arbetande. Utbildning kan förändra en människas liv på ett avgörande sätt. Jag såg en före detta elev arbeta på en stor fabrik idag. Han måste vara väldigt tacksam för de lektioner du gav honom. Jag försöker göra mina lektioner väldigt intressanta och väldigt enkla. Det är därför dina elever respekterar dig så mycket, John. Jag vill skapa en ny kurs för vårterminen. Du bör fokusera på digitala färdigheter och modern teknik. Jag ska börja skriva kursplanen ikväll. Jag är säker på att det kommer att bli en mycket stor framgång för dig. Jag är glad att kunna hjälpa människor att förbättra sina egna liv. Din passion för undervisning är mycket tydlig för alla här. Jag går tillbaka till mitt klassrum för nästa lektion. Lektion 25. Djungelvandring. Berätta om din semester i bergen i Asien. Att vandra genom den frodiga djungeln i Chiang Mai var fantastiskt. Det låter äventyrligt. Hur länge promenerade du varje dag? Vi gick i ungefär 6 timmar genom de täta träden. Såg du några vilda djur eller sällsynta tropiska fåglar? Vi såg många färgglada papegojor och några små apor också. Var vädret väldigt varmt och fuktigt i skogen? Ja, det var väldigt varmt men floden var ganska sval. Jag vill prova en sådan resa nästa sommarlov. Du måste vara i mycket god form för att bestiga backarna. Jag ska börja springa i parken för att bygga upp min styrka. Du behöver också ett par riktigt starka vandringskängor, John. Jag köper all nödvändig utrustning i sportbutiken. Det är en upplevelse som kommer att finnas kvar i minnet för alltid. Jag älskar idén att vara borta från den livliga staden. Djungelns tystnad är mycket fridfull och mycket djup. Jag ska titta på dina resebilder ikväll, Anna. Jag tar med min laptop för att visa er videorna också. Jag är väldigt spänd på att höra mer om din vandring.